Hej, välkomna. Idag så ska vi ta och packa upp min Uni 4 jag har här. Så häng på! Hej, välkomna till kanalen. Jag tänkte jag skulle idag packa upp min Uni 4 som jag har bakom mig. Och vad det är en pizzaugn, en träeldad pizzaugn. Vi har länge försökt att få riktiga napoleonska pizzor, men jag har inte lyckats med kolen, jag har inte lyckats med gasen, jag har provat in i ugn. Anledningen varför jag tror att jag inte har lyckats är att jag får inte upp tillräckligt hög temperatur. Den här ska du kunna få upp en temperatur på 500 grader, vilket ska vara ekvivalent med vad du får i en riktig stenugn på en klassisk pizzeria i Sverige eller även nere i Italien. Unin, jag fick ett tips av en bekant om det. Kolla runt på det. Han har inte sett det innan. Det är egentligen ett företag som har funnits sedan 2012. Som har funnits ganska länge. Men jag har inte bara hört talas om dem. Så jag försökte få tag i en Uni 3 som då var den senaste varianten. Men hittade ingen. Och det är ju som mycket annat här i samhället just nu. Den tillverkades i Kina. Corona gjorde att det var svårt att få tag i den. Men det var väl lite tur och otur att jag inte fick tag i den, för det visade sig att det kom en ny som heter Uni 4 som var lite förbättrat. Eller egentligen heter den Uni Fira, men 4 låter väl mer logiskt efter 3an tycker jag. Företaget som startade 2012 kommer att lägga en länk ner här i beskrivningen på den. Denna köpte jag från grillkungen.se. Jag är inte på något sätt sponsrad av dem, men jag tycker de är bra. Jag har handlat mycket grillgrejer där, både kol, handlat pellets och grilltillbehör. Så jag kan starkt rekommendera dem. Kommer även lägga en länk ner till dem här. Det är därför i beskrivningen. Så, men då börjar vi då packa upp. Så vi ser vad den här lådan kan innehålla. Det var väldigt intressant att testa den här just. Kunna få den där höga temperaturen. Ja, det var en låda i en låda. Bak har vi beskrivningen på den, hur den ska se ut när den är färdig. Det vi har i den är manualer. Vi har stenen som ska ligga i botten. Där har vi maxytan på pizzorna. Ugnen här. Ett lock som ligger här. Här är då själva bilden på hur den ser ut när den är färdigmonterad. Tanken är ju att man här får ner pelletsar som brinner, skorstenen drar du uppåt och då får du en väldigt hög temperatur där, vilket gör att du kan göra napoleonska pizzor. De olika delmomenten här. Locket där har vi. Pizzaugnen. Här bak har vi då den delen som är själva brännaren. Pelletsdelen.
slår, fortsätter vi packa upp. Och inuti den har vi ett paket också. Benen som ni ser här är då utfällningsbara. Så har man ju innerdelen här. Där vi då ska lägga in stenen. Här har vi då själva pellet-hoppon. Pellet som den ska ligga i. Ska vi se vad som fanns i de andra paketerna. Lyfter ner den här. Här är bakdelen som ska sitta på pellets där du matar ner pellets. Det är möjligt här att kunna fylla på. Två stycken rör som jag vet är skorstenens olika element. En del. Då har vi första delen som ska finns en låsningsmarkering där och det finns ett hänglås av och på. Så att det är bara att sätta den där och så vrida den mot låsning. Så är skorstenen fast ovanpå det. Så monteras den övre toppen där. Så. Och man har då själva toppen som man kan stänga där. Fungerar även som en skopa att kunna ta pellets med. Finns även ett vred här för att kunna öppna och stänga spjället. Syftet med det är ju att när du har det öppet så når du upp den till maxtemperatur. Men när du stänger det helt eller delvis så minskar du temperaturen. För exempel en napoleonsk pizza vill du kanske ha den riktigt varm. Vad den kan maximera, typ 500 grader. Om du då vill göra en panpizza av amerikansk stil istället. Då kanske du vill ha på 375. För den ska vara inne lite grann längre. Så det är en liten ny funktion som bland annat inte fanns i Uni 3. Då har vi här en metalldel. Som ska in i grillen. Jag kommer att visa närmare sen hur den sitter inmonterad i den. Men det är en form av flamskydd så att inte lågorna går rakt på pizzan. Om man tittar in i den där så ser man, har man allting. Där uppe har man ett flamskydd. Lockkonstruktionen. Det är då för man ska kunna stänga den så. Men då även när du ska ta ut din pizza så kan du ställa den där. Ställer bort den alltså lite så länge. Sen köpte jag även lite tillbehör till den. En pizzaspade. Man
verkligen lyckats packa in grejerna och sitter hårt fast allting. Så. Ja, pizzaspade för att kunna få in i den. Som då ska vara gjord för den. Tanken på storleken. Så. Helt in. Sen eftersom det har så hög temperatur i den så kan du faktiskt göra andra saker också. Så jag införskaffade dessa, ett set med två stycken gristle pans stek. Här har du. Man kan ta den så in. Sätta ut där. Trevligt. Ska även en liten guide till detta. Man kan göra det. En närbild på dem. Pizzaspaden där. Grilldelen. Ställer vi undan dessa här. Sen lite tanken med den här är att den ska vara faktiskt portabel. Då köpte jag ett carry case cover. För då är ju tanken att man monterar av skorstenarna. Dessa förvarar man ju inuti den. Ja, får vi ta in det. Då har man den, konten där. Finns på sidan. Finns små öglar att fästa in detta i. Så spänner man upp. Där. Det är samma sak på andra sidan. Utsvarande på andra sidan också man kan.
Så, och sen slutligen fäller vi in benen. Och då har du allting i ett paket där som du kan bära med dig om du ska göra pizzor någonstans. När jag gjorde min video så packade jag ju in den skorstenen i påsen i själva grillen. Men det finns faktiskt ett alternativt sätt som jag nu egentligen tror det är det rätta. Om man tittar på Unions hemsida. Det är att helt enkelt fästa den här baggen ovanför. Så man får allting i ett bra grepp där. Så det är nog så det är tanken att den ska sitta by the book. Så, det var detta. Nästa gång så tänkte jag att vi skulle ta och sätta farten. Kan inte göra det idag för jag väntar tyvärr på en infratermometer så jag kan se att den verkligen kommer upp i de 500 graderna som ska vara. Så till nästa gång. Ha det bra.